Hej, jag heter Cleopatra Forsman Goga. Jag spelar i Tälje. 2-12 juli spelar vi EM i Södertälje. Kom heja på Sverige. Hej, jag heter Frida Fogdemark. Jag kommer från Tälje. Jag spelar EM den 2-12 juli i Södertälje. Kom och heja på Sverige. Hej, jag heter Pintedamme. Jag spelar i Tälje. 2-12 juli spelar jag EM i Södertälje. Kom och heja på oss. Hej, jag heter Jennifer Kutschke. Jag spelar i Tälje. Och den 2-12 juli spelar vi EM här i Södertälje. Och hoppas att ni kan komma och heja på oss. Hej, jag heter Salome Kavengan och spelar i Tälje. Och har EM den 2 juli till 12. Kom och heja på oss. Vi ses där.